Linköping är nykomling och är man nykomling drabbas man av många och långa svackor. Men den där sanningen gäller inte hos LHC. Ikväll var det blåställ på och en inställning som kompenserade bristande skärpa. Och så Mikael Sandberg i målet. Han trivs mot sin gamla klubb. Före kvällens match hade Frölunda förlorat 2 av 3 kamper mot Östgötarna och Sandberg. Linköping hade mest puck, men målkramp. Barry Richters skott räddades till exempel av lagkamraten Stefan Myran Gustafsson. Ledningsmålet kom istället 9 sekunder före paus. Lagkaptenen och trotjänaren Mike Helber gjorde ett av sina sällsynta mål. Eminent framspelad av arbetsmyran Gustafsson. Mittenperioden var snabb, slumpartad, mållös och vansinnigt rolig. I tredje återkom strukturen och då ökade Linköping. Klockan visade 3:27 när Fredrik Johansson gjorde 2-0. Och mindre än minuten senare kom också 3-0 genom Ragnar Karlsson. Hemmalaget bubblade av självförtroende och spelglädje. Frölunda kom inte åt och gjorde ännu en av lagets tätt återkommande och märkliga djupdykningar. Jonas Jonssons reducering med 14 minuter kvar var en biljett in i matchen. Men den revs sönder när Niklas Andersson fick 2+10 för checking from behind och sen ordnade ett grövre matchstraff. Vi vet inte vad han sa, men det hade knappast platsat i Lattjo-Lajban. I spel 5-3 punkterade Brandon Convery med sitt 4-1. Sen blev det 4-2 och Linköping hoppade upp på slutspelsplats igen. Gång på gång har vi sagt att nu kommer Linköping svacka. När kommer den? Nej, det kommer inte komma det här året. Vi är ju för väl tränade, vi äter för bra mat och vi tycker det här är för kul. Äter ni för bra mat? Nej, inte för bra, vi äter jättebra mat. Resultaten ikväll: AIK Modo 2-8, HV71 Malmö 4-3 efter straffar, Linköping Frölunda 4-2, Luleå Färjestad 2-4 och Timrå Djurgården 0-5. Det föranleder följande tabell. Oförändrat i topp 6. Linköping nu uppe på slutspelsplats, passerade Malmö och Brynäs. I botten är positionerna intakt. Vad säger du om tabellen så här långt? Jag är glad för att Linköping är på slutspelsplats. Det är mitt gamla lag så att säga. Men jag är överraskad att Luleå ligger 11, för att jag tycker de är bättre än så faktiskt. Modo är 4. Ja, vi har en bit upp men vi ska försöka knapra in det. Du är inte nöjd så här långt? Nöjd. Visst ska man vara nöjd med mycket, men jag tycker ska man vara riktigt nöjd ska man ligga etta. Rätt inställning. Ska vi titta till elitseriens poängliga som har följande utseende efter kvällens omgång. Per Eklund toppar, tog över från Mikael Wahlberg. Vad säger du om de här namnen där din Mikael Wahlberg är väldigt överraskande för de flesta? Ja, men det ska ju för Micke. Nu har han ju spelat ihop med Värmblom och Högarden längre tid och de kompletterar varandra jättebra. Men Micke har ett fantastiskt spelsinne. Han hittar de där passningsvägarna som ingen annan ser. Det är nu dags för kvällens tävling och det är sista chansen för er att vinna en resa till NHL. Så ring och rösta på kvällens snyggaste mål. Alternativ nummer 1. Ett sevärt mål bjöd Färjestads Marko Jantonen på. Känsliga handleder fintade finländaren bort Luleås Daniel Henriksson. Alternativ nummer 2. Linköpings Stefan Gustafsson, Myran förarbetare Mike Helber, gjorde målet. Och alternativ nummer 3 från Modos målkalas i Globen hämtar vi Peter Högards kalla avslutning. Högard har nu gjort 12 fullträffar. Och numren som gäller, tycker ni att alternativ nummer 1, Jantonen är läckrast, 0718-410-21. Helber 0718-410-22. Högard 0718-410-20. Tre. Om du nu skulle ta telefonen och ringa in och rösta på något av de här alternativen, vilket skulle det vara då? Peter Högard, självklart. Ja, det förstår jag. Tycker du det var snyggast? Ja, jag tyckte det var snyggast. Han hittade den över maskan där. På sporten.se pågår just nu omröstningen inför säsongens All-Star-match som spelas den 27 januari. Det här är just nu svenska folkets drömfemma. I mål, Rolf Vanhanen Södertälje, han har fått flest röster av alla. Backar, Peter Popovic Södertälje, Thomas Rodin Färjestad. Anfallsmän, Nils Ekman Djurgården, Henrik Zetterberg Timrå och Mattias Weinhandel från Modo. Vad är det för synpunkter kring de här fem namnen? Ja, Vanhanen är den bästa målvakt vi har mött, så det har inte något att säga om. Popovic har också varit bra de matcherna vi har mött dem. Han är ju dominerande. Rodin har väl också varit bra. Han har inte varit så bra mot oss vad jag har sett. Nils Ekman tycker jag är den bästa spelaren jag har sett den här säsongen. Sen Zetterberg och Wagnis var ju väldigt bra i Sweden Hockey Game, så att
det är väl okej att de är med där också, tycker jag. Men Mattias Weinhand är ändå inte den som du tycker varit bästa Modospelare så här långt? Nej, det kan man väl säga. Det håller jag med om. Både Värmblom och Micke Wahlberg och Högard har varit jättebra. Så det är tuff konkurrens för Weinis. Du, vart går det här telefonnumret? 0944 204 44 44. Det är folkets röst, är inte det? Och dit brukar du ringa, va? Ja, visst. Väldigt ofta. Här kommer det. Jag säger bara en sak. Modo rockar fett. Och Littner också. Hej då. Linköping spelar inte ishockey. Därav Leifs skada. Jag har brutit nyckelbenet. Ja, jag vill bara säga att Stefan Leif, du är bäst. Du kommer tillbaka. Du kommer göra allt. Du är underbar. Du är bäst. Heja HV! Jag blir konfundersam när jag såg Linköping och denna helt tokige Torgny Bendelin. Vad hade han på huvudet? Var det en keps? Eller var det två? Ja, det får vi nog aldrig veta. Det kallas för fårhockey nu. Fårhockey med mycket ull, är det som möjligen har fostrat Håkan Loob? Vem vet? Kalle har kommit hit efter en stund i Globen.